Ja, Kari, då blev det Champions League i karriären också. Ja. Vad känner du för det som du nyss har upplevt? Ja, det är det största i klubbfotboll jag har varit med på. Alltså, det är enormt. På vilket sätt då? Man är ju i 32 år gammal och så kommer till slut snart, inte snart men om några år så det är hur stort som helst. Hur upplevde du annars matchen i sig? Kändes det lugnt eller kontrollerat eller hur var det? Ja, jag kände vi hade full styr på kampen från minut ett alltså. Och de skapar ju nästan inga chanser. Alltså, de är farliga på dödboll, fri, de är riktigt, jo, det är höjt lag. De är alla stora. Så det var man var lite rätt för det. Men annars så skapar de inte så mycket. Vad innebär det här egentligen i stora dag för dig och din karriär? Hur känner du för det? Ja, men jag har inte tänkt på det. Alltså. Ja, vi ska också på EM i Island, så om vi är i Champions League och EM så känns det ganska bra. Alltså. Tack för våra svenskarna, hela tiden. Tack för det. Tack så mycket, Kari. Tack för det.